Vi står nu vid Tingling Point och har en underbar vy över Himalaya. Det här är en av de platser som vi kommer att passera på vår livsresa till invigningen utav den nya skolan i Bhatwari, Dayara Christian Academy, som är planerad till den 15 april 2014. Vi hoppas att det ska bli en lika klar dag när vi reser förbi här på väg till Bhatwari, men det kan man aldrig garantera. Men njut utav det vackra.